I Råsunda tävlade man i lerduveskjutning. Här visade sig amerikanerna vara träffsäkrast. De tog guldet i grupptävlan med 552 träffar. I varje lag ingick 6 man. Storbritanniens lag var inte mycket sämre. Det lyckades lägga sig på andra plats med 511 träffar. Tyska laget var aristokratiskt. Där ingick både en greve Bernstorff och en friherre från Seiditz und Leipe. Och man tog brons med 510 träffar. Först på fjärde plats kom det svenska laget i den här grupptävlingen. Här skjuter Alfred Svan, som inte hade sin bästa dag. Men på löpande gjort, 100 meter enkelskott, gick det bättre.